Nu ska vi göra en enhetsanalys av lite olika uttryck här. Och hela poängen med enhetsanalys är att kunna falsifiera på något sätt om den här formeln inte stämmer. Det betyder inte att den är rätt, men vi kan med en gång säga att den är fel om enheten här inte stämmer. Och principen bygger på att det måste vara samma enhet på den här sidan som det är på den här sidan om likhetstecknet. Så vänsterledet och högerledet ska ha samma enhet. Och det är exempel 2,10 som finns på sidan 35. Och det är där jag kommer ta alla de här uppgifterna ifrån. Om vi ser på vänsterledet här så har vi en omloppstid. Den brukar man beskriva med stora T. Och omloppstiden är ju enheten sekunder. Om vi använder S-enheter. Och då måste den här också vara enheten sekunder. Ett sätt att ta reda på det är helt enkelt att skriva ut alla enheter och genomföra algebra däremellan. Vad vi ska inse här är att 2pi är enhetslös. Den har ingen enhet överhuvudtaget, utan det är bara mätetal. Så att säga. Eller bara tal, inte ens mätetal. Det är bara konstanter som är enhetslösa. R här är ett avstånd, eller det brukar vara ett avstånd. Så. Och i detta fallet är det jordens avstånd till solen, vilket vi kan läsa i uppgiften. Så den här mäter vi i meter, och här är vi i meter per sekund. Så vad vi får ut av detta är att i täljaren har vi meter, och i nämnaren har vi meter per sekund. Vi ska använda oss av bråkräkning här nu för att förkorta detta och se om vi får ut enheten sekund här, vilket vi ska ha enligt vänsterledet. Ett sätt att se detta på är att vi har meter delat på 1, för det är samma sak som meter. Och anledningen till att vi gör det är för att många av oss är säkert mer bekanta med hur vi hanterar ett bråk genom ett bråk än ett heltal genom ett bråk. Många kan bli osäkra när man ser detta. Men det är exakt samma princip då. Så här blir det meter genom 1 gånger inversen av det där bråket då. Jag tänker inte visa varför det är så nu, utan det får vi lära oss på mattelektionerna helt enkelt. Men när vi har ett bråk dividerat med ett bråk så kan vi multiplicera bråken med varandra istället. Men då tar man inversen av den. Och inversen av meter per sekund är sekund per meter istället. Och här nu med en gång ser vi att meter och meter tar ut varandra. Så kvar får vi sekund genom 1 som är samma sak som sekund. Alltså ser vi att enheten på högerled, sekund, är samma som enheten på högerled. Det betyder att vi kan inte med säkerhet säga att den här formeln är fel. Det betyder som sagt inte att den stämmer, men det är i alla fall inte säkert att den är fel. Nästa uppgift, då säger de att omloppstiden är lika med roten ur pi r kvadrat genom v. Sådär. Vi ska kolla nu om det här stämmer, om det här ger rätt enhet. Vi kan ju ana nu med en gång att om r genom v gav rätt enhet, då kan ju inte r kvadrat genom v ge rätt enhet. Det ser vi här med en gång, för vi vet att r genom v, det är ju enheten sekund här. Så det här blir uttryckt i enheter, roten ur r genom v gånger r, och så förlänger vi rottecknet. För det där är ju r kvadrat genom v, och det är precis det vi har skrivit här va. Då ska vi skriva dem uttryckt i enheter istället för bara r här, det var lite slarvigt av mig. Så jag gör det på nästa steg. Här får vi meter genom meter per sekund. Gånger meter. Och sedan tidigare så har vi tagit reda på vad de här är. De är ju samma då. Så att vi vet att här står det sekund gånger meter. Så får vi roten ur sekund gånger meter. Och det här är inte samma sak som sekund då. Alltså vet vi att det här är fel. Kan inte vara rätt formel i slutsatsen då. Så det här implicerar. Kan ej vara rätt. Det är det vi får ut av det här. Vi går vidare till nästa uppgift, till B-uppgiften. Den är en aning svårare. För nu blandar vi in gravitationskonstanten här också. Och de skriver i uppgiften vad gravitationskonstanten har för enhet. Så det är rätt bra, då slipper vi räkna ut den själva. Så omloppstiden är lika med roten ur 4 pi kvadrat. Pi kvadrat, r kubik och sen gm. Där är det massa nu då. Nu ska vi skriva det här uttryckt med dess s-enheter. 4 pi kvadrat har ingen enhet och r kubik är ju enheten meter. Så det är kubikmeter.
GR, de skriver att i boken här vad G har för enhet. Och den är m kubik dividerat med kilogram sekundkvadrat. Så G har m kubik genom kilogram sekundkvadrat. Så där. Och enheten för massa är kilogram. Så ur detta så ser vi direkt att kilogram tar ut varandra här då. Så nu får vi roten ur kubikmeter dividerat med kubikmeter per sekundkvadrat. Och precis som innan när vi har någonting dividerat per bråk så inverterar vi bråket. Så vi har kubikmeter gånger sekundkvadrat genom kubikmeter. Vi inverterade den och så skriver vi gånger istället. Då kommer ju kubikmeterna att ta ut varandra här. Så nu får vi roten ur sekund kvar. Då skriver vi här nere. Roten ur sekundkvadrat, förlåt. Och roten ur och kvadraten på tar ut varandra. Så här får vi sekund då. Så enheten för den här i sekund, och det är den också. Så det här implicerar att det kan vara så att formeln stämmer. Men det är inte säkert att den gör det. Bara för att vi får rätt enhet så betyder det inte att det stämmer. Men det skulle kunna vara så. Då går vi till den sista uppgiften. Och den säger att vi har 4 pi kvadrat. Och så har vi vår gravitationskonstant stora G. Och så dividerar vi det med RMV. Och lite spoiler här nu för den här gravitationskonstanten. Jag skriver spoiler alert. Vilket vi kommer lära oss mer om senare. Jag tycker jag kan kalla den här för Newtons konstant. Newton är en av mina personliga favoriter, så att jag gillar att benämna den med Newtons konstant. Det är inte alltid den görs det. Vanligast är ju ofta att man säger gravitationskonstanten på ett eller annat sätt. Men ja, Newton är lite av min idol, så han får vara med här. Det är lite spoiler bara för att jag tycker det är kul, inte för att det betyder något här nu. Nu ska vi titta på enheterna på detta istället. 4 pi kvadrat är enhetslös, och enheten för Newtons konstant, den känner vi till sedan tidigare. Det är den här. Den står i boken också. Så att här har vi m kubik dividerat med kilogram gånger sekundkvadrat. Jag alltid nämner den. Dividerat på, och så RMV. R är ju i meter. Massan är i kilo. Och hastigheten är meter per sekund. Nu ska vi se och förkorta den här biten. Då tänker jag mig att jag vill skriva allt det här som ett bråk. Det blir enklare. Och den gånger den gånger den skriver vi upp i täljaren här va. Så här får vi kubikmeter dividerat på kilogram sekundkvadrat. Hela den dividerat på kilogram gånger kvadratmeter dividerat på sekund. För att m gånger m är m kvadrat. Nu har vi ett bråk genom ett bråk. Och när vi har bråk inom bråk så skriver vi om dem istället med multiplikation emellan. Och så inverterar vi nämnarens bråk. Så här får vi kilogram gånger sekundkvadrat gånger sekund delat på kilogram kvadratmeter. Nu blir det lite trångt här. Nu ska vi ta och byta blad istället. Det gör så här i alla fall. Så kan vi fortsätta här nere. Nu ser jag här att det är inte så troligt att det här kommer att bli rätt. Inte så troligt att det kommer bli rätt. Och anledningen till det är för att vi ser här. Här har vi, det enda stället vi har sekunder på är här nere och där uppe. Men när jag förkortar de här så kommer den tvåan och det är s-et ut från det här. Så då får vi delat på sekund här nere. Så det är faktiskt omöjligt att det här kan bli rätt. Vi behöver sekund uppe i täljaren. Eftersom vi vet att allt det här var lika med omloppstiden.
Så det här kan inte stämma och vi behöver inte fortsätta med nu. För att vi vill ju få enheten i sekund. Så det här är fel. Då behövde vi inte till papper, men det lärde vi oss nu. Så det här var lite om enhetsanalys. Det här funkar ju inte bara på de här formlerna. Va? Det funkar ju på alla typer av formler. För att kunna avgöra om det är så att en formel är fel. Principen för det här gäller som sagt. Enheten på vänster led måste vara samma som enheten på höger led. Och är det inte det så är det fel. En till sak som kan vara viktigt att beskriva när man gör de här typerna av enhetsanalyser är att vi behöver egentligen inte förstå vad den här formeln innebär eller ens vad som händer där. Vi behöver inte förstå vad den där biten är och den biten, utan det går att räkna ändå. Den här uppgiften är rent matematisk. Så. Vi måste däremot kunna förstå matten hur vi gör, annars kommer det bli väldigt svårt att göra detta. För att det är ju väldigt mycket algebra kring att förenkla de här bitarna. Så att matten måste vi förstå, men fysiken bakom de här formlerna behöver vi inte förstå för att göra en enhetsanalys. Och det är en styrka med det då. För då kan man även göra analyser på saker i fysik man egentligen inte kan. Vilket i sig kan vara en värdefull grej att kunna. Så det var det om enhetsanalys.